Nu simmar du bild! Du ska se här då! Spela golf på förmiddagen. Ligga på beachen på eftermiddagen. Kan det bli bättre? Nej, jag tror faktiskt inte det. Mauritius ligger utslängt i havet mellan Afrika och Indien, som en gåva från gudarna. Här lever människor från nästan alla religioner och kulturer som vänner, för så har det alltid varit. Mark Twain lär ha sagt att Gud hade Mauritius som förebild när han skapade paradiset. Jag kan gott tänka mig att vara Eva här för en stund, men det hade ju varit trevligt att ha sin Ada med sig. Golfbanorna här på Mauritius är kanske inte världsklass. Men med tanke på helheten tar det inte så hårt. Legends, som jag spelar idag, ska vara den bästa banan. Ja, det här läget är ju inte så bra, för det går inte riktigt att slå härifrån. För då kommer jag inte in i stickan. Så jag ska vända på klubban, slå åt det här hållet, så får vi se om det blir bra. Det är så enkelt med golf. Legends är en vacker 18-årsbana som har några riktigt fina golfhål. Banan hör till hotellet där jag bor, så greenfin är gratis. Det är nästan så det blir prisvärt. Det här ställer ihop för mig, för här är det 31 grader i poolen. Vi är inte ens på fjärran höjder i Gävle. Det här hotellet är ett av de läckraste jag har bott på. Det var inte lätt att slita sig från hotellpoolen. Men det finns en sak som lockar mig vart jag än åker. Det är ingen direkt budgetresa det här, men det finns ljuspunkter. Något som verkligen är billigt här är tröjor. En stor industri på Mauritius är att sticka och sy kläder till olika kvalitetsmärken. Och som ni kanske har lärt er vid det här laget, jag älskar att shoppa. Den här ska jag se som en groda i, det går inte alls bra. Pappa Olle ska på den här. Jag kan inte bestämma mig. Jag har funnit lite grann i varje fall, men det är inte så mycket, men det är lite att börja med i varje fall. Men det är inte bara klädindustrin som är viktig här på ön. Över 50% täcks av såna här på Mauritius, och det är sockerplantor, och det använder de till precis allt, till huslak och till sprit. De vackra bergen är uråldriga vulkaner som än idag gör jorden bördig, och där uppe finns många fina vandringsleder. Men som idag när molnen går lågt känns havet mer lockande. Mauritius ligger perfekt till för djuphavsfiske. Bara en bit utanför stranden blir det flera hundra meter djup. Och här drivs fiskarna. Men checka min bild! Det är jag som fixar den här. Det var jag. Och kolla, han får upp en till här. En till rankare. Nöjd och belåten med fångsten checkar jag in på nästa hotell. På det förra stället så hade jag en egen pool, men här har jag nästan en
en egen strand faktiskt. Ja, det är inte lätt att säga vilket ställe som är finast, men det är tydligt att de flesta gästerna är här på smekmånad. Och det är verkligen romantiskt här. Jag får dämpa saknaden med lite golf imorgon. Thank you. Det här är alltså palmhjärta och det är en delikatess här på ön. Jag har hört palmhjärta någonstans förut. Ja, men just det. Robinson. Men vad gnäller de om? Det här var ju jättegott. Jag börjar med att harka så jag nästan sträcker. Det finns ett par banor till på ön och en som sägs bli riktigt läcker håller på att byggas på en ö precis utanför kusten. Nere på stranden finns det hur mycket aktiviteter som helst. Allt ifrån att plocka snäckor till att åka vattenskidor. Mörbultad och med sträck i omskrev finns det bara en avslutning på dagen. Jag säger bara en sak. Oavsett om ni gjort som Mona Sahlin och handlar Toblerone på fel kreditkort. Ta time out på Mauritius.